morgon hörni. Kolla här. Sista flicken på magen. Nu är vi installerade. Nu sitter vi här igen. Igen? Ja, det var ju ett år sedan och typ två, tre. Okej, vi ett år, tre eller fyra månader sedan tror jag det var, va? Vi var här sist. Vi är liksom på exakt samma ställe. Det är jätteroligt. Och klockan är nu 10:30 och 11 är våran tid. Ja, jag vet inte hur mycket jag kan filma sen. Men vi märker, jag är så jävla trött. Och jag är så här upp och ner, all over the place med känslorna. Det är väl fullt normalt. Det känns så sjukt, jag är så nervös. Och Niklas är jättelugn som vanligt. Han bara... Vadå? Det är så roligt hur olika vi är. Men ja, tänk. Snart är han ute. Hej! Nu är han ute. Det har gått jättebra. Han ligger och sover. Han sover faktiskt hela tiden. Hittills är han exakt som sin syster. Han kom inte ut med mörkt hår. Niklas är iväg och köper chips. Det vill vi ha. Ja, men alltså han kom ut inte svart hår, utan han ser exakt ut som Melanie. Och ser ni att jag är upp och går? Alltså det här är helt jävla sjukt. Jag är alltså upp och går nu. Det här är ju samma dag. Nu kommer Niklas också. Med chipsen. Hej min lillebror. Jo, du är duktig. Hej hörni. Ja, alltså det blev en sån bebisbubbla och vi har haft så fullt upp. Så jag har inte ens hunnit filma. Jag vet inte riktigt hur jag ska... Var jag ska börja. Vi är inne på dag två. Han gick och hörde gosar. Här är den, min är 10 år. Vi ska snart på vårt första läkarbesök. Han har ju gått ner nu. Så nu han kom ju ut på 3 kilo. Och nu senast så låg han 2,8 prick. Så han har ju gått ner och sen så har det blivit lite gulsot, men ja, den har gått upp, men den är inte så här så han måste sola än i alla fall. Och amningen har kommit igång, mjölken har runnit till. Det har gått jättebra. Alltså jag är ju upp och går och kan röra mig, det är helt otroligt. Men det gör ju ont, det gör det. Alltså det är ingenting att diskutera om. Det är hemskt. Efterverkarna är inte så jävla roliga nu. Den här gången heller. Vi ska se om vi kan filma lite efteråt. Eller kanske fortsätta. Vi är en snutt om dagen. Kanske lite uppdateringar. Han är så sent. Hej Jenny. Nu tror jag att vi är inne på dag 4. Och alltså jag som hade tänkt att filma hur mycket som helst, men alltså jag är ju så slut så att jag liksom inte haft jag har inte haft någon ork för det eller tid. Det känns jättekonstigt. Jag har knappt tid att prata med folk. Det är ju liksom mängder som har hört av sig, familj och vänner och hej och hå. Och jag känner mig nästan så här dum och otrevlig. Vi har liksom inte haft någon besök här alls nästan heller förutom Melanie och min mamma. Ja, här är han i alla fall. Lilla Theodor. Vi hoppas att vi får komma hem imorgon. Vi har fått höra lite så här hintar om att vi kanske får göra det. Om allt ser bra ut. Men han har gått ner 9% nu. Och väger liksom nästan 2,7 nu, exakt. Så han har blivit liten. Alltså han var ju liksom... Han var ju ändå 3 kilo blankt nästan, exakt, när han kom. Det är tur vi hade med, men alltså 44 är ju för stort nu också, så det var ju tur vi tog med det. Men vi hoppas på att vi får komma hem. Det hade varit helt underbart.
Jag får väl försöka köra en summering på något sätt hemma. Det känns som att det är så otroligt mycket grejer som har hänt i och med ett kejsarsnitt liksom, och alla dagar. Så att jag vet ju liksom inte ens hur fan ska jag få ihop allt i ett klipp. Ja, nu börjar min axel och typ skaka arm här. Jag får avsluta här helt enkelt.